Hej allihopa! Idag ska vi dela med oss av tre kraftfulla tips för hur du kan hantera den intensiva energin som pågår just nu. Och för dig som har hittat hit så prenumerera jättegärna och tryck på gilla-knappen så att vi kan nå ut till fler personer med vårt arbete. Vi ses strax! Så många av oss känner av den här intensiva energin som pågår just nu, kanske både inom oss själva men också runt omkring oss. Och vi kommer i kontakt med så mycket klienter just nu som upplever så mycket olika starka känslor, det kan vara mycket olika energier och det är en väldigt stark energi som pågår i det kollektiva och över världen just nu. Och det här kan komma upp i form av känslor av rädsla, det kan komma upp som känslor av splittring, men det kan också komma upp så mycket frustration och ilska. Och anledningen till det här beror mycket på att vi just nu håller på att rensa ut väldigt mycket av det gamla obalanserade maskulina här i världen. Och det obalanserade maskulina är starkt kopplat till just det här med frustration, ilska, makt, kontroll. Så det kan vara så att du känner av de här känslorna eller de här energierna väldigt mycket, antingen kanske från omgivningen eller att du känner av det här som kommer upp väldigt starkt i dig själv. Så man kan känna sig arg, man kan känna sig irriterad kanske på allt och alla till och med. Och det kommer upp mycket känslor av frustration över saker som händer i samhället. Och vi kan också se hur den här obalanserade maskulina energin utspelar sig i världen i form av mycket maktkamper, det kan vara krig, mycket våld och saker som pågår. Så det är väldigt, väldigt påtagligt och väldigt synligt just nu. Så förut har det kanske legat mer dolt, även om det har funnits jättemycket tillbaka, men nu kommer det upp väldigt starkt och blir väldigt synliggjort för att vi ska läka det här. Så det sker en väldigt intensiv läkning och många känner att det är väldigt svårt att kanske hantera den här energin som vi känner av just nu. Så, vad kan vi göra för att hantera den här energin? Vi kommer nu lyfta upp tre stycken som vi anser är kraftfulla tips som vi har jobbat mycket med själva och som vi har fått till oss mycket från våra guider. Precis. Så börja med det första tipset att jag gjorde det, men innan jag går in på det, så just det här med bland annat krig och makt, det kan vara också mycket mer subtila saker som man inte ser så mycket med blotta ögat. Man upplever en frustration, varför är det på det här sättet? Och det är ofta för att den här världen har från början varit väldigt maskulint orienterad. Så det kan vara mycket subtila saker i omgivningen, hur man ser, man kanske ser skyltfönster där man ser saker som dra igång väldigt, väldigt mycket obehag och att göra upp med det där inom sig själv och faktiskt kunna hjälpa mänskligheten till mer balans mellan det maskulina och feminina. Så båda energierna får leva faktiskt på ett balanserat sätt som inte har skett genom världshistorien. Så att det, om du känner att ja, men krig och den här allmänna makten, ja, men det känner jag inte, men någon annan typ av frustration, så är det ofta just det här som pågår inom dig. Men det första tipset för att liksom verkligen hitta balans inom dig själv så att du kan ta tag i de här sakerna, det är att jorda dig. Och just nu är jordning extremt viktig. Och när du jordar dig kan du hantera allting på ett mycket, mycket bättre sätt. Och det är för att jordningen har att göra jättemycket med att man kommer i kontakt med den feminina delen. Och den maskulina delen, det är mycket det som påverkar oss just nu. Så att komma i kontakt med, man kallar det också moderjord av en anledning. Och ett sätt med det här, det är att vara i naturen. Så när du är i naturen får du en automatisk jordning och du hjälper kroppen och själen att skapa mer stabilitet direkt. Och det här fungerar allra bäst för dig som har en dragning till det här med naturen. Så att, men på vintern ibland kan det vara så att jag älskar till exempel själv naturen, men jag dras inte så mycket för att gå ut för att det är kallt. Men att ta sig ut och bli en del, att du känner att du är en del av naturen, inte att du är här uppe och naturen är någonting som är oviktigt, utan bara känna den här delen, du är en del av helheten. Kanske titta på djur, växtlighet, hur bergen ser ut ute i naturen om man bor i ett bergslandskap. Vi tittar på ekorre som håller på att springa omkring. Att få att man är bara en del av helheten, komma ner i varv i det där och inte titta bara på alla de här vardagliga sakerna som sker omkring oss, utan
ekorrarna, fåglarna, snön, naturen. Så att verkligen få den här typen av jordning är väldigt, väldigt bra. Så att ett tips är att ta en stund varje dag. Man kan ta en power walk, men det kanske ibland också när du har gjort din power walk att bara ta tid. Kanske sätta sig på en sten eller på en parkbänk någonstans för att komma ner i varv och få det här att ske. Det andra du kan göra, det är att om du inte har möjlighet att känna att det är den vägen att gå, du kanske är väldigt mycket uppe i dina tankar, det snurrar hela tiden. Jag ska göra det och det och det och det och det händer olika saker. Det är att gå in och stilla dina tankar, så bara vara. Det kanske är lättare sagt än gjort, men bara gå in och släpp tankarna, var i nuet. Kanske bara upplever någonting nu, att bara, som nu till exempel, still. Var nu ett upplev det. Och känna att den här känslan av stiltje sköljer över dig. Så du får ett mycket mer lugn inom dig själv. Det är också en träningsfråga. I början kan det vara väldigt jobbigt att ta sig tid. Jag har så mycket att göra. Men tid är allt vi har egentligen. Så bara gå in i det här och vara i den här energin och stilla tankarna. När du gör det här om och om igen så kommer du bli lugnare och lugnare med dina tankar. Och till slut kan du hantera tankarna också i vardagen. Du kan stilla dem även i aktivitet. Och ett annat sätt också i det här är att tänka att du står rätt upp och ner och fokusera på fötterna. Så det går, från fötterna går det som rötter ner i jorden. Så vi har ju träden med sina rötter, men det är också dina energirötter. De går ner. De jordar dig, så du har den här jordningen. Ofta är vi väldigt uppkopplade, bara det snurrar. Men just den här jordningen, och få ner jordningen och fokusera på det. Och när du fokuserar på det, då kan du kanske inte ha tankar på massa saker som pågår omkring dig. Och det är väldigt positivt, så fokusera på närvaron. Så blir det här väldigt, väldigt bra. Precis. Mm. Och känner du att du inte har 10 minuter att ta för en dag för det här, så då är det dags att se över dina rutiner och lägga ner fokus på dig själv. Mm. Vi har personer ibland, och vi har säkert själv varit där också, där man känner att man har inte tid att sätta sig i 10 minuter och kanske känna in något som pågår. Och då kan det vara en god idé att titta på vad man prioriterar i sin vardag och verkligen ta sig den här tiden. För att det kan vara det som är avgörande just nu för om du klarar av att hantera de här sakerna och om du känner att du orkar med att vara här i allting som sker. Så det kan vara otroligt viktigt att verkligen ta den här tiden och kanske göra någon liten övning eller små övningar några gånger om dagen. Ja, jag ska bara tillägga det. När den här energin, när det är så mycket som pågår, dels har vi gudomlig energi som går igenom oss, men när det är så mycket energi, när vi går ut i naturen eller jordar oss, då får den här energin utlopp, den får komma ut ur kroppen, den kommer ut och jorden kan fånga upp det här. Och även om du är en lägenhet eller ett hus, genom att fokusera på det här sättet så får energin försvinna bort, den här som är så enormt frustrerande. Så det är ett utlopp verkligen för att göra det här. Och sen när du har gjort det, då kan du få in ny jordenergi som går genom hela ditt energisystem. Så att det är en energimässig sak också. Det är inte bara med tankarna och stilla det, utan det finns så mycket annat som pågår. Mm. Precis. Yes. Så första tipset, att jorda dig, är extremt, extremt viktigt. Mm. Andra tipset är att fylla på med ljus, att fylla på med hög energi. Och jag ska berätta av egen erfarenhet också att tidigare har jag hållit på jättemycket med rensningsarbete. Jag håller fortfarande på jättemycket och rensar. Jag rensar mycket energier, jag titta med guiderna kring vad jag ska rensa och så vidare. Men senaste månaderna har jag fått till mig av guiderna nästan återkommande hela tiden att fylla på med ljus, att fylla på med ljus. Och det är för att det är som sagt så himla mycket låga energier nu som vi känner av. Vi känner av det från omgivningen, vi känner av det kommer upp i oss själva, kanske från tidigare liv eller från lägre tidslinjer och allt möjligt. Så vi känner av mycket låg energi. Och när det blir tillräckligt mycket låg energi i vår kropp så känner vi oss många gånger väldigt nedtyngda. Vi kanske känner oss energilösa, vi kanske känner att det är ingen idé, jag orkar inte och så vidare. Så det är otroligt värdefullt just nu i den här tiden att ta några gånger om dagen
Och det behöver inte ta lång tid, men att ta några gånger om dagen och bara ställa dig rakt upp och ner eller sätta dig och be ditt guide-team att fylla på hela ditt energisystem med ljus. Att fylla på med högfrekvent energi. Och du kan gärna föreställa dig hur den här energin kommer in i ditt energifält uppifrån och hur den går ner genom hela din kropp, ner genom hela kroppen. Och när den har kommit ner till marken så går den upp igen genom hela din kropp och tillbaka. Mm. Det här hjälper till att fylla upp med ljus och hög vibration i din kropp. Det hjälper också till att rensa väldigt låg energi. Och det hjälper till att centrera din energi. Så att bara genom att göra det här så kan du centrera din energi. Så att jorda dig. Fylla på med ljus och centrera din energi. För många gånger så är vi väldigt splittrade. Vi har vår energi lite här och där. Så genom att bara stanna upp och göra det här så hjälper du dig själv att fylla på med ljus. Och få tillbaka mer kraft att rensa och att centrera din energi. Och vi vill också säga det att när det gäller all form av healingarbete så är intentionen väldigt kraftfull. Så när du ber aktivt om hjälp. Du kan exempelvis be Arkängel Mikael om hjälp eller valfri guide. När du ber om hjälp så sker en direkt process. Det sker en direkt healing. Du får hjälp ändå i vardagen, men genom att be om specifik hjälp eller genom att be om att rensa så sker det direkt och det sker kanske på ett mer kraftfullt sätt därför att du sätter en egen intention och ber om att det här ska ske. Yes. Det var andra tips. Andra tipset, och det är ju mer du fokuserar på de här grejerna, då, ju mer acceptans ger du också för att det här ska ta del i hela din energikropp. Just det här som Martina berättade med att verkligen gå in det här ljus. När hon berättade det så kände jag bara att det blev också en del. Det fortsatte faktiskt jordningen som jag var inne på till att börja med. Det blev bara en jordning. Det tredje tipset handlar om acceptans. Att känna acceptans i allting du känner och upplever. Det är väldigt viktigt att vi har ju mycket tankar och känslor vi upplever. Och det är ju saker som vi har varit med om i det förflutna ofta. Det kan vara detta liv framförallt, men även tidigare liv. Och är det så att vi känner att vi har gjort fel, någon annan har gjort fel. Så kan det finnas, man är ilsken på sig själv, kanske på någon annan. Och den här ilskan, den äter upp en själv. Och att det bara gör upp med att jag accepterar det jag känner. Det är okej det jag känner. Jag känner nu ilska, det är helt okej. Jag känner nu, man kan även gå in i ännu tungare känslor, hat. Men det kan också vara något annat. Jag känner frustration. Kärlek är självklart fantastiskt att känna, men att allt det du handlar om, att känna det är helt okej att jag upplever det. Och när du går in i det här så kommer du sätta igång en läkningsprocess. Och när du inte har det erkännat i dig själv utan säger bara nej, jag accepterar inte det här inom mig själv, det är inte okej att ha det här. Då stoppar man upp läkningen, för att egentligen är det på något sätt, säger man till dig själv, jag är inte älskvärd. Och du är alltid älskvärd oavsett vad du har gjort, eventuellt någon annan har gjort. Så det kan ligga väldigt mycket frustration i det här. Så när man tillåter det här kommer läkningen ske på ett djupare plan och självkärleken kommer att strömma in i oss på ett väldigt, väldigt påtagligt sätt. Och acceptans är också ett erkännande, en sorts inre förlåtelse för att du faktiskt är okej, oavsett vad du bär på. Det är så här, säg att du till exempel varit med om något tungt, vi säger ett övergrepp. Då kan det ju vara en enorm ilska på någon annan, men också en ilska på dig själv. Hur kunde jag låta det här ske och vad det än kan vara. Och att du går in på att du faktiskt ger den här inre förlåtelsen dig själv. Jag är helt underbar precis som jag är. Jag är fin och oavsett vad som har hänt så accepterar jag mig själv precis som jag är. Och då kommer den här läkningen sätta igång. Så den här förlåtelseprocessen är väldigt viktig. Vi brukar säga så här, vissa säger så här, är det viktigt att förlåta någon annan? I längden är det säkert bra att förlåta allt och alla. Men till början måste du förlåta dig själv på allt du bär på. Och när du har gjort det så kan man förlåta någon annan. Så är det inte tvärtom. Förlåta någon annan och sen ha icke-förlåtelse i dig själv. Utan förlåtelseprocess och sen går du in och kommer till den här acceptansen också med allt och alla. Så det är viktigt. Mm. Ja.
Yes, du vill tillägga något? Ska tillägga också bara att när man jobbar exempelvis med trauma så kan det vara så att man får upp extremt starka känslor av olika slag. Och då är det så otroligt värdefullt att jobba med acceptans, just för att när vi accepterar känslorna som kommer upp utan att bedöma dem, om de är bra eller dåliga, så hjälper vi till att, jag ska inte säga påskynda processen, men vi hjälper till att gå igenom den här läkningsprocessen. Så som Hans var inne på, när vi går in och känner motstånd, eller när vi inte vill känna någonting, eller när vi börjar bedöma det vi känner, då stoppar vi upp läkningsprocessen. Men genom att acceptera precis vad som kommer upp, så hjälper vi till att faktiskt frigöra oss från det här mycket snabbare. Och det är det här som är nyckeln många gånger, att acceptera vad som än kommer upp. Och det här är också en extremt stor utmaning, och det krävs ofta väldigt mycket träning, därför att man vill inte få upp och känna vissa saker. Det är mänskligt. Men acceptans i allting som händer, och försöka att inte bedöma det som händer som bra eller dåligt. Man behöver inte alltid bedöma det man känner som bra eller dåligt. Det är så lätt att vi går in i att det här är bra, så här ska det kännas, det här är inte bra. Och det gäller även kanske saker som vi är med oss runt omkring oss, att det här är bra, det här är dåligt. Att inte bedöma så mycket när vi upplever väldigt starka energier, att inte bedöma om det är bra, dåligt, rätt eller fel, utan bara, det här känner jag just nu, det är så det är, det här känner jag, det är okej. Att bara hitta den här acceptansen, så kan det underlätta väldigt mycket, och det kan också göra att vi klarar faktiskt av att ta oss igenom de här starka energierna lite lättare. Ja, och acceptansen är också så, om du har en acceptans för allting okej som det är inom dig, då innebär det att allting du har varit med om finns en acceptans om. Och morgondagen, många har ju sån här panik, vad kommer hända i morgondagen, kommer jag kunna hantera det? Och det finns en acceptans för det. Så en acceptans egentligen är allt som sker i tillvaron, och det kan vara att man upplever smärta, glädje och allt vad det än är. För om vi kontrollerar det här, kommer vi låsa oss själv hela tiden. Om vi bara accepterar att livet sker som det sker, sen kan vi självklart påverka det med att göra fantastiska saker för oss själva och kanske för andra människor och vad det än händer. Men acceptans, för att annars är det en bevakning hela tiden om vad som har skett och vad som kommer att ske. Och det kräver väldigt, väldigt mycket energi. Så att nuet, bara gå in och bara känna acceptansen och sen självkärleken. Och de här tre sakerna tillsammans, de automatgjorde oss. Jag känner det också när du berättade det här med vad du hade om det här med trauma. Är man i trauma, så är man ojordad. Man bara flyger på ytan och kommer in acceptans. Jag är helt underbar som jag är. Så att ni är helt underbara precis som ni är. Och gå in i självkärlek, och känner inte det, så jobba på det. Och förhoppningsvis kommer det här sätta igång en stor läkningsprocess. Vi känner ju självkärlek och är jordade hela dagarna. Okej. Okay. Vi gör faktiskt. Vi jobbar jättemycket med det. Ja. Så det här är en pågående process. Det är en färskvara som allt annat. Det gäller att hela tiden hålla efter och jobba med de här sakerna. Så vi jobbar väldigt mycket med de här sakerna själva. Ja. Och så när man jobbar på det här i sig själv, så kommer det också påverka sig. Man lägger över mindre laddning på andra personer i sin omgivning. Till exempel sin tvilling själv eller andra människor omkring sig. För att när det är laddat vill man släppa ut den här laddningen någonstans, och då blir det ofta till en nära och kär eller någon annan. Mm. När man gör det här, så blir det mer trygghet och tyngd i sig själv på ett positivt sätt, och det kommer också påverka den andra personen positivt. Den kommer känna att här finns det lätthet och energi, och sen så blir det inte den här laddningen. Så här kan många människor fortsätta i alla typer av relationer, och jobba på dig själv och sen bara försöka hitta den här balansen, så kommer också ofta gå lättare i relationer till andra människor. Precis. Det var allt jag hade för idag. Ja. Så om ni är intresserade av lite vad vi har erbjuda, så står det i informationsfältet. Vi har vår bok, Bli din egen healer, en handbok för gamla själar och stjärnfrön. Så känner du att du vill fördjupa dig i det här med energiarbete och jobba mycket på egen hand, så kan vi rekommendera boken. Sen har vi lite sessioner och erbjudanden, så titta jättegärna om ni är intresserade av det. Yes, och ett event kommer i januari i Stockholm som handlar om boken. Och sen är vi nu också på Instagram, och vi vill få igång det här ordentligt. Så titta på länken och gå gärna med på vårt Instagram följare. Heter det. Yes. Yes. Ha det så jättebra, att ta hand om er. Hej då. Hej.